Och ingen annan visste att vi skulle göra det. Får man ens ha med det här typ. Så man bryr mig. Så det behövde jag om också ett par gånger. Finns väl inte så mycket mer att säga. Hallå, du har inte ätit upp allt va? Kanske. Titta på det. Ge mig en. Du får blunda så får du gissa vad det blir. Okej, men ingen lakrits. Gå på. Fy, jag visste att du skulle ge mig lakrits. Varför var det lakrits? Det bästa var att hon inte så gillade lakrits i verkligheten. Så vi behövde om det där typ 5 gånger minst. Så hon behövde äta på lakrits 5 gånger. Jag har ingen aning om hon gillar det nu, men kan inte vara så nice. Jag råkar faktiskt. Ja, du råkar bara. Mm. Det är någon annan. Nej men, tack. Alltså Nadja hälsar inte ens på mig idag. Släppte det nu bara. Nej. Alltså, vi kan ju fortfarande hälsa. Vi är inte direkt fiender. Vi är bara inte vänner. Men då finns det bara en sak kvar att göra. Vadå? Att döda henne. Det är så roligt egentligen. Alltså, hon sitter och snackar om alla sina saker. Bara nej. Jag sitter där bara. Aha. Så man bryr mig. Sluta! Innan det här scen så var bättre när vi hade kul grejer. Efter när vi skulle dra tillbaka och bara lägga så här titta på varandra. Man ser att båda vi skulle gå från så här skratta och sen bara. Så det behövde jag om också ett par gånger. You got me waiting, my desire. Roligt att spela in och så, men finns väl inte så mycket mer att säga. Kom igen Bastian, det är din tur. Ta konka. Konka. Okej, okay. Pussa den tycker mest om i rummet. Helvete, det där var typ det värsta jag kunde få. Om det finns någon chans med Ella så vill jag inte pussa någon annan. Men Ella kanske hatar mig. Det var typ första gången vi fick typ så här säga en lite grövre svordom istället för jävla och fan. Det var så här, helvete, då tyckte man bara, får man ens ha mer här typ. Vad ska jag göra? Ella. Det var inte meningen att vara dissig. Men jag gillar dig fortfarande. Det här var väl en av de första. Alltså det var väl stelt i början. Den här festen vi är på. Då fick ju alla gå ut utan vi två. Och ingen annan visste att vi skulle göra det. Då gick vi fram så här huvud mot huvud. Såg det ut så här. Som det såg ut. Som att vi typ pussades. Men sen efter så stannade vi två kvar. Och alla bara, vad ska ni göra? Vi bara, typ, vi ska göra något annat. Så första gången var ju lite nervös. Men efter ett tag så var det typ som en vana. Som ett riktigt par. Fortfarande inget svar från pappa. Fan, han bryr sig verkligen inte om mig. Och så morsan. Ja, just det. Jag har spelat in med mitt coola gäng. Och
De var ju 05 och en var 06. Jag tyckte jag var typ lite nervös. För de kände typ varandra. Så var jag typ där och huvudrollen. Men inte vågade typ säga så mycket. Och det var typ lite stelt i början. Men så det var ju bättre och bättre. Men i början var det så här lite... Vad ska jag säga typ? För de var äldre typ. Men mådde väl lite dåligt. Och sen och var arg mest. Typ. Det var ju svårt att spela in att vara arg direkt. Man försökte verkligen vara arg, men man visste inte hur man skulle vara arg, typ. Vilken känsla är svårast och lättast att spela in? Ibland kan det vara att skratta. De bättre, om det är något så här, vi ska fejkskratta, då kan det bli så här riktigt skratt egentligen. Men svårast är ju att vara typ ledsen eller arg. Alltså man vet typ hur man ska se ut. Typ. Alltså man vet ju hur man ser ut när man gråter på riktigt, men det är svårt när man ska typ göra det nu i film och allt. En gång fick jag använda lök. Under ögonen så fick vi dra sig så här. Så man ser skillnaden mellan typ 3 år sedan och nu. För 3 år sedan då lekte man typ att... Eller man försökte typ... Man ville inte vara sig själv. Man ville vara typ det bästa man kunde vara. Men inte sig själv. Men nu är man typ så här... Ungefär som vanligt. Vem vill ni se reagera på sina avsnitt nästa gång? Kommentera nere. Det var allt för mig. Tack och hej.